I veckan sammanfattar Gunnel Werner veckans viktigaste nyheter i Sverige och i världen. På söndag, Annette Kullenberg, journalist och författare som bevakat bland annat Latinamerika och Spanien. Aktuell med ny bok om överklassen i Sverige. Och just från denna grupp kommer veckans andra gäst, Jan Wachtmeister. Greven som skulle förnya det politiska livet i Sverige. Gjorde han det? Ett spännande möte i veckan, söndag 18.30. En kärlekshistoria utöver det vanliga är den mellan Libyens kvinnor och dess ledare Muammar al-Gaddafi. Envåldshärskaren Gaddafi är mer känd för sina terrordåd än för sin i den muslimska världen unika syn på kvinnan. Han säger själv att han har gjort mera för kvinnorna i Libyen än för männen. I huvudstaden Tripoli finns en kvinnlig kadettskola, enligt Gaddafi, juvelen i kronan på hans kvinnliga revolution. I Dokument utifrån, Gaddafis kvinnoarmé, måndag i TV2. Ja, statsterrorist eller jämlikhetskämpe. Muammar al-Gaddafi upphör aldrig att överraska. Och nästa gång han gör det är här i tvåan på måndag. Klockslaget är 22.10 och programmet är förstås Dokument utifrån. Så säger vi välkomna att ta del av tvåans utbud under resten av den här snöiga fredagen den 17 november. Och vi ska fortsätta att spegla vår turbulenta omvärld, närmast i Kjell-Åke Olssons dokumentär om tuberkulos. Alltså sjukdomen som var våra föräldrars gissel och generationernas före dem. Det här gisslet försvann ju med kalmettvaccinationen och med antibiotika. Men nu är TBC tillbaka. Och den här gången tycks vi stå utan universalbotemedel. Tuberkulos. Nej, det här ska inte handla om historia. Om trångboddheten som sanatoriernas fattig Sverige. Annars är det inte så länge sedan. Jag minns min faster Rut som i början av 40-talet dog ifrån mina två små kusiner. Och Dagny, farsans stora syster, en bild i familjealbumet. Hon fyller 25 liggande och hon ska dö om någon vecka. Hon hade emigrerat till Amerika med en annan bror. Båda kom de hem med lungsoten. Det var den bilden man fastnade för de otaliga gånger man låg på storarumsgolvet och bläddrade medan föräldrarna var på jobbet. Den blev bilden av döden. Den gav näring åt barndomens dödsskräck. Den illustrerade vansinnet i tillvaron. När jag tryckte min bröstkorg mot fernbildsbussens röntgenglas, då visste jag att det var allvar. Jag var 8 men såg mig redan i evighetens ljus ett litet genomstrålat benrangel. Men sen fick man annat att tänka på och TBC försvann och sanatorierna tömdes och stod kvar som sorgsna monument. Fast det där är historia och nu är det nu. Bröstet mot det här, kärmen här. Upp med hakan, ner med axlarna och så vrider du tummarna inåt. Så får vi skulderbladet bort från lungan. Det är bra sådär. Och andas in djupt och håll andan. The World Health Organization has called it a global health emergency, the only disease they have ever called a global health emergency. The order of magnitude of cases of TB versus cases of AIDS is hugely different. A third of the world's population is infected with the bug that causes TB. There are 8 million new cases of TB. There are 3 million deaths due to TB every year, which makes TB the number one single cause of death of any disease worldwide. There are 14 million cases of AIDS worldwide. That's a huge difference. AIDS gets all the press. But TB is what affects most people in the world, and it has a relation to AIDS. Det existerar en så stor orätt när det gäller tuberkulose. Det dör 3 miljoner människor årligen av en sjukdom. Det finns billig och effektiv helbredelse för. Det gör mig förbannat. Och av dessa så dreper tuberkulose de flesta kvinnor
i den fattige verden. Og det affiserer meg som kvinne. Og det gjør meg også forbannet. Det er tuberkuloseproblemet i dag, er en unødvendig tragedie. Den onödiga tragedin har härjat södra halvklotet länge och den blir allt djupare. Det är det WHOs världsland gäller. Men smygande, som en skugga av den större tragedin, växer hotet nu också i den så kallade rika världen. Industriländerna i Östeuropa, Västeuropa och Nordamerika. Varför då? Vi frågade folk som vet i Sverige, Estland, Belgien och USA. Vi ser nu rakt ner i höger och vänster huvudbronk. Just den här vägen tar sig tuberkelbakterien oftast in i kroppen med inandningsluften. Om individen har nedsatt immunförsvar genom utmattning och undernäring eller på senare år särskilt AIDS, då slår TBC:n till. Men vanligen kämpas den ner av den friska kroppen. Ibland kapslar den in sig och blommar upp många år senare, kanske när individen blivit äldre och svagare. Det var den första. För några veckor sedan så fick vi den här kvinnan som patient. Det var en invandrarkvinna som sökte för att hon hostat länge och kände sig trött. Och då kom hon hit och blev röntgad. Och då hittar man bilder som är ganska typiska för tuberkulos. Det sitter ofta högt upp i lungorna. Och man kan till ana att det är liksom en rund kontur här, vilket vi kallar för smältning eller kavern. Och det är det som man brukar se när man har en smittsam tuberkulos. Det är ofta en sån här utfrätning av det i lungan. Tuberkulosen verkar så att den dödar vävnad. Och när en död vävnad kommer i kontakt med en luftrör så kan den hostas upp och då blir det ett hålrum. Och där av någon anledning så trivs bakterierna väldigt mycket bättre än i vävnad försvars och blir många tusen gånger fler. Och dessutom så bildas det var som man kan hosta upp. Och då blir det, då kommer det alltså segla små bakterieklumpar i luften som man kan andas in. Och det är så tuberkulosen sprids mest lätt i alla fall. Eller man kanske ska säga spreds. Nu för tiden finns det antibiotika som på några veckor kan pressa ner smittan till ett minimum och helt ta koll på sjukdomen inom ett halvår. Det är ett av skälen att kalla sjukdomen onödig. Det är också därför det blivit helt onödigt att isolera patienterna åravis på särskilda institutioner. De nya metoderna behöver inga sanatorier. De står tomma öde som det mastodontiska Söderby utanför Stockholm. Men bilden har mörknat. Inte långt härifrån är sanatorierna överfulla och TBC:n har blivit farligare, resistent och därigenom nästan lika dödlig som den var förr i tiden. Just det här med multiresistent tuberkulos är ett väldigt stort problem och potentiellt ett väldigt farligt problem. Det är så att för normal känslig tuberkulos så vet man idag väldigt väl vilken behandling man ska använda. Och det är en lång behandling, det rör sig om halvår eller den storleksordningen. Men man har en god behandlingseffekt. Man botar i princip alla patienter som är infekterade med en känslig tuberkulos. Om det föreligger en nedsatt känslighet så är situationen betydligt sämre. Och multiresistens, som vi menar med multiresistens, att den är resistent mot de två viktigaste preparaten som man använder vid tuberkulosbehandling. Och i Sverige så är den multiresistenta tuberkulosen inte något stort problem idag. Det rör sig om enstaka patienter. Däremot behöver vi inte gå så långt utanför vårt närområde. Man går ner exempelvis till Baltikum eller Estland som jag bäst känner till. Så har man ungefär 1 av 10 patienter infekterad med den här typen av stammar som är resistenta mot de 2 viktigaste preparaten. Watching me, you know I.
This man was found yesterday crawling in the park of our hospital. Here, outside? Yes, here. Outside here. Uh-huh. And he was crawling to come to the doctor. And he was found, and then we found that he had such big tuberculosis in both lungs. And as you understand, such patients cannot be treated at home, only in hospital, intensive care even, and so on. Why was he crawling? He had no power anymore. He was outworn. Yeah. Intoxication, tuberculosis, and he was an alcoholic too. Uh-huh. Not drunk, but alcoholic he was, surely. Men det är inte gamla A-lagare som dominerar bilden här på lungkliniken i Tallinn, tvärtom. Många är unga som levt under så normala omständigheter som det går att göra i Estland idag. Som Peter och Ylle, två träindustriarbetare, gifta med varandra. De fick chockbeskedet för några månader sedan. Väga tigelaks võttis. Ja väga kurb oli muidugi kodult lahkud. Ma sain ühe päeva ennem teada, paar päeva ennem teada, kui mul naine sai. Ja siis ma mõtlesin, et on üksi siia aeglis, aga siis pärast tuli välja, et naine tuleb ka. Ja siis oli muidugi veel väga raske oli tulla just. Pole kunagi aeglas olnud elu sees ja ega ei tahtnud tulla küll. Ma ei tea, kuidas sinu oli. Väga ebameeldiv tunne. Ska vi läkida rakka midagi? Jo, det finns det. Att de är småbarnsföräldrar till exempel. De har inte sett Kristina och Kalmen på mycket länge nu. Och det ska dröja ett bra tag till. Barnen är visserligen i trygga händer hos mormor och farmor. Men saknaden finns där och oron förstås. Sen har vi räknat. Eller lapset är i syren. Ja, lasten har mingi pisikne leiti küll sealt. Ei, neil seda nakkust selle ei leitud. Ei leitud. Aga neil leiti midagi muud. Kui selle profilaktilise ravi nad saavad kätte ikkagi. Aga see, et kas nad on nakatunud, ei tea. Eks hirm on ikka, jah? Eks, jah. See pisik on nii suur, et teha, mida ta on nakatunud. De har funderat mycket över vad de kan ha fått i landet ifrån. Men det mesta pekar mot jobbet, smittade arbetskamrater och hårda arbetsvillkor överhuvudtaget. Seal oli mul üks töönaaber, või noh, töökaaslane. See oli aasta tagasi, mida on siimane aiglas, teise aiglas. Ma arvan, et ma sealt selle pisiku võibolla sain, aga eks külmetus ja... Külmetusega lõi välja ta muidugi, aga... Stressi seisund oli võibolla. Kus töö on ka raske? Füüsiline töö on nii vanad seadnud seal ja käsi töö praktiselt kõik. Ja seal on külmetamise? Jah, ja üle tundise tegime seal muidugi ja külmetasime. No sama temperatuur, mis õues. No ma külmetasin, siis seal lõi välja see vist. Ma muud põhjus küll ei oska öelda. No palka sai seal väga vähe. See firma toodab ise Rootsile muidugi klotse. Aga noh, see on nii väike firma seda. No palka sai seal kätte vahes 700 krooni ja näe see veel vähem. Skojafirman, Ox hette den, har konkursat. Svenskarna fick sina billiga lastpallar och Ylle och Peter blev arbetslösa och sjuka. TBC, är det det verkliga priset för billig östeuropeisk arbetskraft? Ingen vet. Men ett vet vi. Att TBC ökat kraftigt i hela före detta östblocket sedan sammanbrottet. Estland tillhör faktiskt ännu de beskedligare fallen. Men ökningstakten de sista åren är förskräckande, särskilt i storstäderna. Men kan man lita på den gamla sovjetstatistiken? Var inte den friserad? From the previous years, the statistics in the Soviet period was quite good. You think so? Because the state spent a lot of money and a lot of manpower to handle the tuberculosis situation in Soviet years. Mm-hmm. Much more than now. We must be critical and say that it was so. And so you mean the statistics? This statistics is believable. Yeah, yes, yeah. Yes, it is correct. I think so. Why did it start, this thing? It was a lowering of incidences for 20 years or something. Yes, to there a was point lowering. To 90, then it 90. Was quite stable for some years. For years. And then up. And then it went up
Yeah, and why then? Why? There were quite rapidly the living standard changed, as I told. The quality of feeding, stress in society, other problems too, of course. But the mainstream in the whole world is such. And of course there is a theory I heard when I was in Paris. Uh-huh. Czech professor Trinka told that they had discovered that in immigrants, that if the immigrants came to Czechoslovakia, that the incidence of tuberculosis in the first 1 or 2 years was normal, like in the other population. Then suddenly, third and fourth year, the incidence rose suddenly amongst the immigrants. Mm-hmm. It's somehow, maybe we, I mean Estonians, happen to be like immigrants in our own society, coming from the Soviet society and then severely being put in the young capitalist society. We were like immigrants, and now we are immigrants on the third year. It's such an interesting... Very interesting and sophisticated. Yeah. Om TBC:n har ökat i hela Estland så ligger siffrorna för städerna på latinamerikanska nivåer. Värst är det kring universitetsstaden Tartu, landets andra stad. Här är lungkliniken belägrad av nya patienter. Men budgeten är bantad och personalen knäar under stressen. Nu slår TBC:n också mot läkare och sköterskor. En ny rädsla smyger sig på. Is it possibility? I have a possibility to get this. It's realistic. And the possibility is bigger now than for 5 years ago. It's bigger. Or the risk? The risk is quite big. Is it then not hard to recruit new doctors or new nurses? Is it not hard to recruit? Well, I think that there, with doctors it hasn't been a problem, well, yet, nurses. but nurses, yes. I think that there are nurses that who have left this hospital, yes, because of tuberculosis. Yes. They're afraid of it. Yes. Understandable. I think the main question is why the TB is spread among the young and among correct people. It's a main problem. Alcoholics and patient from prison, it's a mainly his problem concrete with this patient. He want to treat himself or not, it's his question, private question. But if young people got infection from this man, it's dangerous, and I think it's a main question of this. What is your perspective? Are you an optimist or are you a pessimist? No, I am optimist, but I am afraid that near future, during maybe 5 years, there will be a increase. There will be a increase. I am optimist, but I am realist too. Can you manage it here on this hospital? Can you? As I understand it, it comes more and more patients now. Mm-hmm. Can you house them here? Lack of beds. We have to treat them about half a year, but we can't treat. I can treat maybe 2 months, 4 months, but many of them they need 6 months, 10 months. Because they are contagious or what? Because of that. One, they are contagious, but many of them, they don't have a flat, a job, and they can't treat themselves as an outpatient. Okay, then that's a risk for worsening the situation. I think. That's a risk for multiple systems. Yeah, risk is a very big risk. It's a very big risk. So,
32-årige Ilmar har dödlig multiresistent TBC. Den smittar. Ändå blandas resistenta med vanliga TBC-patienter. Ilmar fick sin sjukdom i fängelset för 2 år sedan. Då vägde han 70. Nu ligger han under 50. Yes, I'm sad for these patients who are young. They do all what need. They take all medicines that we prescribe them. And when they don't get better, it's very sad. And sometimes we must put a hand up and say we can't do anything. It's terrible for us. En säng är tom. Den var Karins. Nu har hon dött tuberkulosdöden, 32 år gammal. Rumskompisen Pia saknar henne djupt. Själv har hon samma sjuka. Multiresistent tuberkulos som tär på henne mer och mer. Det är med en kraftansträngning som hon kan tala med oss. Trots att hon är så ung vill läkaren inte lova henne mer än högst något år till. Håller med all. Samma som inte råkar jag behöva sig på kusten. Jag hade ju alltså mitten med dag. Men jag tyckte mina hade gärna sett mitten med dag. Kom hon lövde att det är en tuberkulos. Men jag tänkte missa sig sån. Det är alltså inte att komma hela dagen så det är så något jag går på logo. Det är så mycket kopp så aig och så sällan. Olen 21-aastane, suveks on 22. Varti saab 2 aastat täisin haiglas oltud. 93. aasta septembris algul tulin. Mai 6 vist 93. aastal nagu jäin haigeks. Siis tundsin. Hääl läks ära ja palavikud olid ja võtsin kaalust alla. Ma ei pöörnud sellel tähelepanu. Arsti juures ka ei käinud ja käisingi, aga seal oli vaja nagu haigekassa kaart või nii, aga seda mul ei olnud. Ja siis laste haiglasse nagu läksin ja seal siis see arst nagu noh, vaatas ma nii palju köhin ja saates mind röntgenisse ja seal tehti pilt ja saadeti siis kohe. Ja kui pildi kätte said, saadsid siia. Seal on kogu aeg siin olnud. Noh, ravile ma ei allu. Rohud ei mõju mulle. Kuidki mul on igasugused asju tehtud. See olen igalt poolt palunud abi ka väliste riikidest. Kui öeldakse nad, ravi on õige. Et ega mõelgi ei ole midagi paremat. Ja vian olema muidugi. Pigem võiks öelda, et kohutavad närviline. Ja närviline oleme kõudselt. Aga kelle peal, ma ei tea. Eks ikka ühiskonna peale. Ja noh, samas enda peale ka. Et ma kohe arsti juurde ei läinud. Aga noh, mingi nii, et ma nüüd kellegi peale otseselt. Ei ole kellegi peale olla.
aga noh, ühiskond on selles ikka väga palju süüdi. Keeruline. Ühed paranevad, teised ei parane. Kuigi mõned ei ole üldse korralikult ei allu korraldustele, teevad mida tahavad. Nad paranevad. Ma olen püüdnud, no ma olengi teinud kõik, mida peab tegema. Ma tunnen selline, et läheb meid hullemaks. Like sober colossus on TV, but niggas can't fuck with me. I leave you wet up. Like BCP don't get me fed up. I go head up and leave the Caucasoid Mountains kids, they get dead up. And shots just get nicked out. Fibers and the Rick out, cause I can stand a fucking devil, no doubt. Triple that sword, chop off your motherfucking head. Bang three shots, four to the forehead, you're dead. My name is K-R-E-E and bring it back to the M. Kareem's dream, cause I'm letting off steam. Now I'm steaming, cause I'm a Buddha head, bloodshot red. Leaving niggas dead like TV. Like show shopping, body rocking, finger popping, all stopping, always talking, over smoking, always joking, never smoking, always joking, always joking, always bad, bad. Ett andetag från Pia, men tusen mil bort finns Heather i en park i New Jersey strax utanför New York. Hon har också tuberkulos. Hon är också ung. Den nya tiden, ung och tuberkulös. Den nya, nygamla tiden. Den startade i Reagans USA då nedskärningarna i offentliga sektorn började. Sjukvården bantades och fattigdomen grep omkring sig. Resultat. I storstäder som New York utbröt upprepade TBC-epidemier. Värst var läget på sjukhus, bland HIV-patienter, på ungkarlshärbärgen och i de överbefolkade fängelserna. 1992 slog amerikanska lungassociationens ordförande Dr. Lee Reichman larm i Washington. I'm scared, jag är livrädd, utropade denna annars sansade man. Den federala regeringen fick hicka och utfärdade enorma specialanslag till städer som New York. Man har lyckats böja kurvan neråt igen, men Reichman är fortfarande livrädd. TB is still out of control in the United States. And the World Health Organization has called it a global health emergency, the only disease they have ever called a global health emergency. Well, TB is out of control in the United States because of the fact that since 1984, except the last 2 years, the rates have been rising and no one really cared about tuberculosis. In the beginning of the 1990s, the Congress and the policymakers suddenly realized, hey, we have a problem here. And they began to put unprecedented amounts of money into tuberculosis control, including money so that we can give directly every dose of every medication to all of our patients, which is a very successful program. That looks like it's beginning to have an effect, but it's too early to tell because it only looks like it's having an effect for 2 years. Det som fick fart på USA var den dödliga multiresistensen. Massor av utslagna patienter avbröt sina kurer för tidigt och fick resistens. TBC-vård att följa upp med fanns ju knappt. Nu söker man upp patienten i något som WHO kallar DOT, direktövervakad vård. Den är extremt personalintensiv och dyr, men för länder som har råd är det naturligtvis mycket, mycket effektivt. They'll bring your medication if like you know you can't make it to the clinic every day. Then if you can't you come in. They give it to you. They give you a supplement to take it with, you know, so you can keep yourself built up. And it's a good deal because a lot of folks, you know, like I said, they don't have that. They either don't care or they think it's a hopeless situation, you know, so they say they're not going to do it. But when you have people that come every day, they want to make sure that you get your medication and you take it and you see that you're thriving. To me that means a lot. Wayne har just kommit hem från en memorial, en minnesstund för en kompis som dog för 3 veckor sedan. Han har sett flera av sina vänner dö i både TBC och HIV. Själv har han haft TBC i ett par år.
Förut gick han på alkohol och knark och han var hemlös. Och han har AIDS, liksom hälften av TBC-offren i USA. It just seems it knows where it wants to go. It knows who to attack. You know, not saying it's got a mind of its own, but if your body's being attacked by the drugs and the alcohol, and your resistance is down, your immune system is shot, it's a perfect target. Boom. Basically, when the patient come here in the morning, what we do with them, they have a triage process they go through. From that triage process, the nurse know exactly which patient gets priority to be seen faster. After that, we have a health educator who present a program about tuberculosis. We not only do that, but also we have videos on tuberculosis. After that, we try to entertain the patient by providing movies that they won't be able to find around. Movies, we're trying to have some philosophical aspect in life, movie about violence in society, things like that. So we do that every day. At the same time, the patient can have some breakfast when they are waiting here. We are also using incentive and enablers to have those patients stay in the program. Some of those patients cannot afford to come here, so we provide them tokens so they can come to the clinic and also go back at home. So there won't be no reason for the patient not to come to the program. Very important, because our patient population, I stress again, we have a great number of them with social needs. 60% of our, 50, about half of our patients are homeless. So it's very, very important to understand what kind of population you are dealing with to really resolve the issue of tuberculosis. This is very serious. The hypocrisy of America. Say one thing and do another. Talk in angelic, beatific terms, and yet you see with your own eyes. And you say, well, you know, better to be in America than anywhere else. Sure. But at the same time that you say that, look at the affluence of America. So when you compare the affluence of America against the stark poverty, well, we're worse than some of the other countries in a manner of speaking. You know, say, well, would you rather be in America or would you rather be in Bosnia? So, of course, I'd rather be in America. But there is not the kind of affluence in Bosnia that there is in America. So, whether at the top or the, anywhere. So, when you're looking at America and you're looking at people who are billionaires and millionaires and the huge amounts of wealth controlled by corporations and you see poverty, you recognize that America's not doing all that great either. So that makes me angry. I'm a black man in America. I'll be angry for a long time. Those in power in the United States of America today do not do enough. They cut monies that could be used to strengthen health care in communities, impoverished communities. They cut monies for education. They cut monies for the delivery of services like sanitation. So we are fighting, particularly at this time, against a tremendous evil that is sowing the seeds of destruction by allowing diseases like AIDS, tuberculosis, cancer, to continue. If you're looking at, for example, of the patient who have tuberculosis in Harlem, the income is less than 30,000, because if you're talking about someone with $10,000 to $15,000 per year, you won't be able to afford housing. You're talking about nutrition. If that person has two or three children, you also need to talk about what kind of condition those people are living, which are conditions that we know for years and years, which really tuberculosis thrive. Overcrowding, poor places, poor nutrition, and all those things. We hope that our politicians understand the story, understand the problem, and we hope that history do not repeat. Also, I know there is a great possibility for that.
Västeuropa har inte varit sent att utmana USA och ta efter. Det gäller politik och ekonomi där den nyliberala marknadstanken segrat. Det gäller också hälsa. De senaste åren har TBC-siffrorna börjat stiga i EUs storstäder. Till och med i huvudstaden, vår nya huvudstad, Bryssel. Vi är i Möllenbeck, långt från turistkvarteren. Men en genuin Brysselstadsdel, numera med ett betydande marokkanskt inslag. Möllenbeck har visat rekordsiffror i TBC på senare tid. Förra året såg man sig därför tvingad att göra något åt saken. Man inrättade en dispensär, den första på många en god dag. En argumentativ stopp. Ja. Et ce sont surtout des gens qui habitent ici, aux alentours, qui le trouvent très intéressant de venir ici, parce que beaucoup de gens sont pauvres et on voit, s'ils doivent aller loin, ils ne vont pas aller loin. Alors ils sont contents qu'il y a maintenant un dispensaire dans leurs alentours pour venir se laisser... pas traité, mais donc pour venir faire le dépistage de la tuberculose. Alors, si la situation socio-économique ne change pas, on aura encore de plus en plus de cas. Il y a beaucoup de chômage, alors on voit que les subsides commencent à diminuer aussi. Vous voyez les mutualités, les lois vont changer et on essaie toujours de mois en mois donné. Donc c'est surtout le chômage, d'abord pour les Belges, mais si c'est pour les Belges comme ça, c'est aussi pour les immigrés comme ça. Hein. Et vous avez beaucoup de personnes aussi des pays de l'Europe de l'Est qui viennent, mais alors qui viennent travailler pour presque rien, 100 francs à l'heure et même encore moins. Alors avec ça, ils savent survivre. Mais ils ne savent pas se faire une vie aisée. Annie talar varmt om arbetet i tredje världen, att Europa i eget intresse måste göra något åt världsepidemin. Själv har hon jobbat i Zaire, före detta belgiska Kongo, i 3 år med tuberkulos. Erfarenheterna ifrån Afrika och också från hennes andra jobb som socialarbetare har fått henne att inse vikten av förebyggande hälsovård. Hon sitter alltså inte och väntar på dispensären. Hon söker envetet upp folk där de lever och verkar. Hon talar med dem, upplyser dem och passar på att ta prover om hon tycker att det behövs. Så har vi dem utan tak, Sans Abri, som de hemlösa kallas här. Hur många de är vet väl ingen. 5 000 säger en del, som en siffra för Bryssel. Flyger man till Bryssel, som affärsmännen, EU-politikerna och byråkraterna gör, så behöver man aldrig se dem. Men om du kommer med tåg från Sverige till huvudstaden om aftonen, då finns risken eller möjligheten vilket man vill. I underjorden mellan stationerna Gare du Nord och tunnelbanan blir de hungriga och hemlösa utspisade. Bakom står olika frivilliga organisationer och människor med en utvecklad känsla för sin nästa i en tid när staten vecklar ihop skyddsnäten medan många väljer att titta åt ett annat håll. På gatunivån precis bakom stationen har en buss parkerat. Den hör till Läkare utan gränser, organisationen som främst bedriver arbete i u-länder och krigszoner, men på senare tid tyvärr funnit situationen mogen också i Belgien. Några gånger i veckan erbjuder man gratis konsultationer och mediciner till hemlösa, folk utan papper och sjukförsäkring och fattiga pensionärer, sådana som gamla André, en pensionerad tulltjänsteman. Han har fått hjälp med sitt hjärta här, men han har också sett TBC:n tillta. Mais je n'ai plus, maintenant je ne saurais plus dire ça, mais je sais qu'au moment donc
que le pus a commencé à la guerre du Nord. À ce moment-là, il y a une campagne qui avait été faite donc, pendant un an, MSF, que tous ceux donc, qui étaient dans les guerres, aussi bien à la guerre du Nord qu'à la guerre centrale, pouvaient venir chez MSF donc, faire les préventions. Et on les a envoyés même ici à Bruxelles, dans un centre de prévention contre la tuberculose. Et donc ce projet a été une réussite, car je crois qu'il y a eu 6 ou 7 cas qui ont été à ce moment-là soignés à temps avant que ça s'empire. Enfin. J'ai par exemple un camarade que je connais personnellement qui a été guéri, qui a été pris à temps, qui était un ivrogne invétéré et il a été soigné à temps. Il avait la tuberculose presque à la limite. Et par MSF, il a été, ça a été dépisté à temps, et ça, on a su le sauver. Il a beau marié maintenant, voilà. Donc il est bien guéri. Folk utan bostad. Men aldrig i mitt liv har jag sett så många tomma lägenheter. Så många hyresskyltar och till saluplakat. Brysselbor påstår att det är EUs fel. Att alla tillflyttade byråkrater och alla EU-nybyggarna har trissat upp tomt- och huspriser i en stigande spiral. Det låter inte orimligt. Hoppsan! Nu är vi inne i EUs hjärta. Vad gör EU åt tuberkulosen? De som bör veta är EUs utskott för miljö och hälsovård. Där sitter bland andra Ivar Virgin, men han vet mycket lite om tuberkulos. Han talar hellre om AIDS-arbetet där man ska satsa en del. Det är alltid något, men tuberkulosen då? Har man diskuterat den? Nej, inte mycket perifert. Alltså, den nämns i de här rapporterna. Den nämns, men det är hela tiden fokuserat på AIDS-problematiken. Ordet tuberkulos upprepas då och då, men inte med egentligen några gemensamma åtgärder annat än det som ligger i själva det här programmet, nämligen upplysningsverksamhet och åtgärder av den typen. Men när det gäller just AIDS och tuberkulos, de går ju ofta hand i hand nämligen. Det vill säga när man drabbas av AIDS så reduceras immunförsvaret och det banar då väg för just tuberkulos. Ja. Och så därför hänger de två frågorna faktiskt ihop rätt så intimt. Och om du skulle beskriva rent allmänt situationen när det gäller smittsamma sjukdomar i Europa, hur skulle du då beskriva den? Är den god? Jag är ingen expert, men jag kan ju de här rapporterna få fram en del siffror. Och det visar sig till exempel på AIDS-området att Europa har klarat sig relativt andra delar av världen mycket bra. Och det gäller att bibehålla då den här höga standarden och kanske till och med ytterligare få ner frekvensen genom olika åtgärder. Men jämfört så att säga med andra delar av världen så ligger vi trots allt mycket bra till. Och när det gäller tuberkulos, jag har inte sett de siffrorna. Nej. Därför att i den här rapporten om AIDS så är statistiken uteslutande koncentrerad på AIDS-problematiken. Mm. Så att du vet egentligen inte Nej. Hur det ligger till på det området? Nej. Okay. Men du vet inte om ni ska föra upp det på dagordningen i framtiden eller så? Om det här statistik visar att det här så att säga, är ett växande problem, då kommer det upp. Det vet man, därför att är det någonting som parlamentet uppmärksammar så är det just vetenskapliga rapporter som indikerar en viss fara. Och det startar ofta i någon tidningsartikel eller någon vetenskaplig rapport eller någon seminarium med läkare som har pekat på en viss risk. Eller tv-program kanske. Eller tv-program. Den vet. Säkert. Var var vi nu igen? Jo, i Sverige. Där är det nedlagda sanatorier som gäller. Fast i dispensären i Möllenbäck hängde det här plakatet och WHO talar om ökningar. Well, compared to the tuberculosis problem in resource-poor countries, the situation in Western European countries and Nordic countries, and Sweden in particular, is much less serious. But we think the fact that tuberculosis is persisting in these countries, even at low levels, or in some cases increasing slightly, means that people are not doing enough to combat tuberculosis. In Sweden, over the last few years, the majority of tuberculosis cases have occurred in foreign-born people.
And again, I think it's in Sweden's interest to do more about the problem globally as an indirect means of doing something about its local problem. Nej, det har inte gått upp i Sverige. Det säger man bestämt på Smittskyddsinstitutet. Nivån bland infödda svenskar är mycket låg. Men siffrorna för invandrare inger bekymmer på flera sätt, särskilt lokalt. I Göteborg är det högt till exempel. Per 100 000 invånare så ser vi bland svenskarna så är det 3,8 per 100 000. Medan det är ju det är stor skillnad. Ja. 78 per 100 000, det är ju som i ja, vilket land kan man jämföra med? Ja, det är det är Latinamerikanska Rumänien länder, eller Latinamerika ligger ja, där omkring. Ja, det är det. Och sen Göteborg. Vuxna som insjuknar i tuberkulos, de kan ha blivit smittade nyligen, men i de flesta fall så har de blivit smittade många år tidigare. Och därför så antalet vuxna med tuberkulos säger inte så mycket om den pågående smittspridningen. Men ett barn under 5 år som blir smittat, det har ju i, det måste ju ha blivit smittat inom de närmaste åren. Det måste vara så. Ja, så där finns det alltså en smittkälla i närheten. Tuberkulosen smittar ju i familjen. Och den smittsamma tuberkulosen är ju alltid vuxna. Barn får inte den här smältningen i lungan som är smittsamma. Utan det är vuxna och sen är det deras barn. Och nu i Sverige när man hittar på svenskar så är det väldigt viktigt. Därför de är ju inte vaccinerade. Och det har vi haft då kanske... Svenska barn. Ja, barn till svenska föräldrar med tuberkulos. De har ju väldigt ofta blivit nersmittade. Invandrarnas barn är ofta vaccinerade och har då i allmänhet en större motståndskraft. Varför är de vaccinerade? Därför att risken är så oerhört mycket större. De som kommer från Afrika till exempel, där vissa delar som vi får många invandrare från har en ökande och mycket hög tuberkulossjuklighet. Och mer än dubbelt så hög som man har i Jugoslavien. Är inte folk rädda nu när du säger detta? Det tror jag inte, för det borde man inte vara. För det har ju inte, det är väldigt få som har blivit smittade. Bland svenskar är det nästan inga. De svenskar jag har sett som har blivit smittade av invandrare, det är när man har bildat familj. Och då mannen haft tuberkulos och hustrun så kanske var svensk och blivit smittad och så vidare. Men det är väldigt det har varit väldigt lite problem. Och det smittar ju under trångbodda förhållanden, det vet vi historiskt. Det var ju de här överbefolkade bostäderna där många bodde i samma säng. Vet ni varför Söderby egentligen står tomt? Det har under senare år tjänat som flyktingförläggning som många andra sanatorier. Men i år har man för att spara pengar överallt skickat ut flyktingarna till så kallat eget boende. Det har resulterat i, just det, en väldig trångboddhet. Utom på flyktingslussar som den i Karlslund. Här är det ovanligt tomt. Jag menar, många av de asylsökande berättar ju hur de bor. Mm. Och det är många, jag menar, de har en sängplats. Va? De bor massor med folk i samma lägenhet. Mm. Vad är massor? Ja, 10 personer i samma, en liten lägenhet. Det kanske är värt att stödja dem just på bostadssidan. För det är 2 stora riskfaktorer när det gäller familjerna. Det är dels att man bor trångbott och dels när det gäller barn så är det oerhört känsligt för om de har undernäring eller felnäring och sånt här så kallad junk food diet med kalorierna från läskedrycker och chips och sånt där kan faktiskt öka risken för tuberkulos hos barn som växer som har proteinbehov. Jag känner mig oroad av den här tendensen. Och jag tycker att innan man skickar ut då flyktingarna i samhället så ska man ha utfört en hälsokontroll och sett att de inte har tuberkulos. Och har de tuberkulos så ska man då se till att de får behandling och följa dem. Och det som du säger, trångboddhet, det är ju en stor riskfaktor. Mm. Särskilt när det gäller anknytningsfallen då, så ja, kan det vara svårt att veta. Ja. Hur läget är. Ja. Och jag tycker man måste skärpa bestämmelserna där.
Och skärpning av bestämmelser kostar pengar. Mm. Ja, jag tror att det är värt det. Ja, det är lågt i Sverige. Men nedgången har stannat upp. Den svenska nålen står och darrar som överallt i Europa. Och det kan inte bara vara invandringens fel. Det är säkert också ekonomi och politik. Nygammal politik. Vi håller andan. Förresten, vem är inte invandrare? Min lilla kusin som nu är stor ringde häromdagen och berättade att fastedang inte alls fick TBC i USA. Hon hade den med sig till USA från Sverige som så många andra. Hon hade smittats på jobbet i mjölkaffären på Vegagatan i Göteborg. De dog visst allihop som jobbade där. Sex veckor efter intervjun i mitten av det här programmet så avled Pia Savaste, bara 22 år gammal, på TBC-avdelningen vid Tartus lungklinik. Det förhöll sig så att eftersom hennes sjukdom var resistent mot inte mindre än 4 av de allra verksammaste preparaten så stod hennes liv inte att rädda. Om 4 minuter, det första av inte mindre än 3 tragiska kärlekspar här i tvåan ikväll. Det ska handla om Pyramus och Tispe. Först en påminnelse om att det finns människor och det finns organisationer som inte sviktar i humanitet. Inte ens när det är som svårast. ...1992 samlade Radiohjälpen in nära 8 miljoner kronor till länderna på Afrikas horn. Diakonia är en av de svenska biståndsorganisationer som fick del av pengarna för sitt arbete i Etiopien. Där har Diakonia använt radiohjälpspengarna i olika självhjälpsprogram för människor på landsbygden. Ett av de program som Radiohjälpen stöder är matdistribution. Och vi har ett stort center här inne där 78 000 människor får mat, sorghum, vete eller teff varje månad. Och en del får det gratis, till exempel gamla, sjuka, barn och gravida kvinnor. Alla andra får en ranson för att de sedan ska hålla på med utvecklingsarbete, till exempel bygga vägar och så. Det här matdistributionscentret ligger alldeles intill en kvarn. Så att det är naturligt då att många av kvinnorna och männen också går över till kvarnen. Och där får de den här säden malt. Och man kan mala, det kan komma ända upp till 900 personer om dagen för att mala sin säd. Och man får bara betala 10 cent per kilo. Så det är väldigt billigt. En del kvinnor tar med sig säden och går tillbaka till sina byar. Och där mal man säden på små kvarnar. En annan del av Diakonias självhjälpsprogram är att förse återvändande flyktingfamiljer med oxar, jordbruksredskap och utsäde för att människorna återigen ska kunna bruka sina jordar, bli självförsörjande och stanna kvar på landsbygden. Den här dammen som ni ser bakom mig, den är byggd delvis av pengar från Radiohjälpen. Och den täcker en yta av cirka 5000 kvadratmeter. Och den är delad i 2 delar. På den här sidan så är det för djur som ska vattnas. På den andra sidan så är det för människor. Och där har man renat dricksvattnet så att man blir inte så sjuk. Barnen blir friskare och så. Den här dammen är inte så gammal, den är bara något år. Och det vatten som ni ser, det är alltså regnvatten som har samlats under det sista året.
Den här enkla brunnen är en av många som byggts av befolkningen i norra Etiopien med råd och ekonomisk hjälp av såväl inhemska krafter som insamlade pengar från Sverige. En förhoppning är att varenda by ska få sin egen brunn. Människor får tillgång till rent vatten och därmed en förbättrad hälsa. Ett annat sätt att uppnå bättre hälsa på är genom att plantera fruktträd och andra nyttoväxter. Ett 90-tal personer sköter under högsäsongen den här plantskolans 350 000 plantor som även Radiohjälpens gåvogivare bidragit till. Tack alla ni som hjälpt till. Sist ikväll när klockan har slagit 23, en dramatisk film i svart och vitt och flammande rött, en ond och ångande saga från Kina om den förbjudna kärleken mellan Tian Qing och Yu Do, med Kinas absolut största filmstjärna just nu. Hon heter Gong Li. Anastasias helenska kärlekstrubbel kommer dessförinnan 22:20, och här ett annat par med förhinder.